Hade du kul på festen i lördags? Jo, det var helt okej. Men du har något där. Va? Här? Nej, där. Här. Men nej, på armen. Oh. Den här tröjan kan fan inte jag på mig. Den bryr fan inte. Jag är fan tvungen att ta den här. Så, kasta den där för den ligger och brinner där ett tag. Men annars är det bra. Jo då, men det känns bra. Härligt. Ja, då ska vi göra testen på, vad fan är det, söndag? Jo, men det, ja, jag är sugen på det. Hallå, är det fest? Ja. Det är inga här. Nej, men fan, allt det här, fan, ska vi ta och kröka själva då? Ja, kröka, ja. Ja. Jag får ett glas. Åh, för fan. Inte röda vinen. Inte utav det röda vinen. Är det uppgift av mig? Jävlar. Fan, var det kontroll eller? Jag gör ingenting. Shit. Kolla. Ja, det här lilla. Ser ut som någon har mens här. Kom nu, Margot. Så har du. Har du med så här? Nej, fan, hon kör. Hej, fan. Brudar, det är helt sjukt. Ja, såg hon Lisa? Ja. Det är ingenting annan. Fan! Du filmar det här för fan. Det här är helt jävla lyckat. Ja, är du med? Det går inte att hålla på med sin kille. Sådär. Du har en jävla mask i för sig som att det ser. Sådär, oj! Ja, du är bra, ja. Du är så jävla bra med vad fan vi är. Vi måste ju såhär kämpa för det här. Jag med, vad fan kan jag sitta och garva bakom kameran? Ja, är du med? Vi är på festen. Ja, du ligger med. Nej. Jag tycker på festen är lördag. Ja, Tom där. Hade du kul på festen i lördags då? Sluta gärna. Hade du kul på festen i lördags?